Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. I den här videon tänkte jag visa hur man kan göra funktionsanpassningar i kalkylark i Google Drive. Det är inte en perfekt metod och det är lite bökigare att göra, eller ganska mycket bökigare att göra funktionsanpassningar i Googles kalkylblad än vad det är i sig Excel eller LibreOffice. Men det får vi leva med än så länge. Jag har kollat det här i Googles nya version av kalkylblad också. Och det verkar inte vara mycket lättare där heller. Så att vi kör med de gamla just nu. För att det här ska funka så behöver du ha tillgång till Google Drive. Nu ska vi se drive.google.com. Dit går jag. Och sen så tar man och skapar sig ett kalkylark. Där du skriver in mätdata som du har. Här har vi till exempel då uppmätta x-värden. Uppmätta y-värden har vi här. Och sen så mäter vi saker. Det kan vara så här ström och spänning. Det kan vara hästar och hur mycket de väger. Så massa olika saker. Jag bara hittar på värdena. Vi har 1, 2, 3, 3, 5, 4, 6 och 10 är våra x-värden. Då behöver vi inte komma i ordning om du inte vill. Y-värdena kanske är 4, 5, 10, 8 och sen så har vi 12 och sen så har vi 7 och sen så har vi 15 och sen så har vi 31. Sådär. Här gjorde jag så att det blir någorlunda linjärt. Bara plocka rakt i huvudet någonting. Och vi kan se hur de här ser ut genom att markera hela det här området. Klicka dra. Välja infoga diagram. Och sen så väljer vi diagramtyp scatter, eller spridning kanske heter på svenska, dåligt översatt, punktdiagram i alla fall. Ta den där, så. Här får vi ett diagram här då, nu ska vi ta och göra lite mindre. Som visar de här x och y-värdena. Vi kan se det är ungefär linjärt. Om vi vill ha en linjär anpassning till det här så kan vi göra på det här viset att vi skriver använder en formel som finns i Googles kalkylblad. Vi skriver lika med trend och sen så får vi här upp syntaxen för det här. Hur vi ska skriva y-data, sen x-data och sen kommer två parametrar till som vi ska gå igenom. Trend, parentes. Sen ska vi markera y-datan, klicka och dra. Sen använder vi ett semikolon för att avdela för nästa data. Här ska vi markera x-datan. Kan vi avsluta där, trycka enter. Då får vi upp y-värden, anpassade y-värden. Ska vi säga anpassade y-värden linjärt. Sådär. Om vi kan få med de här i diagrammet också kanske. Nu tar jag diagrammet, klicka på det och sen välja advanced edit. Här under startfliken så säger jag ta med tre kolumner. Jag kan till och med ta med 4 kanske, för vi kommer lägga in fler grejer här. A1 till D4, vi kan klicka på den här också, trodde jag. Så kan vi klicka och dra här. A1 till D9, ja, nu har jag så liten skärm så det här. Ja, det kanske funkar ändå. Den här datan ska vi ha. A1 sa jag faktiskt. Så vi tar härifrån, så tar med rubriken också. Så. Där, så ser jag att det dykt upp nya data här. Uppdatera. Klart. Då har vi de blå grejerna, det är de uppmätta. Och de röda grejerna, det är de anpassade. De här anpassade, de då läser av, eller passar in för de här olika x-värdena. Så räknar ut vilket y-värde vi får för varje x-värde. De kommer i precis samma intervall här som de blå. Om vi skulle vilja ha det här för sig varje steg mellan 1 och 10. För 1, 2, 3, kanske vi till och med börjar på 0. 0, 1, 2, 3. Och så vidare upp till 10, kanske här, där. Då kan vi göra på det här viset, att vi tar den här funktionen, går in här. Här säger vi, här är y-värden vi ska läsa från, x-värden vi ska läsa från, och sen så säger jag semikolon. Använd de här, det här intervallet, för att skapa nya, y-värden. Ska vi se hur det här blir då. Här blir nog en hel banan. För det här stämmer ju inte, ja, nu blir diagrammet fel, för den här läser ju, diagrammet läser
på det här intervallet med x-värden härifrån. Men du förstår tanken. Du vet vad jag gör så här. Jag ångrar det jag skrev nyss där. Sen skriver jag här istället. Lika med trend. Läs y-data härifrån. X-data härifrån. Och sen när du skapar nya punkter, använd de här x-värdena. Så får vi anpassade y-värden här då. Och vi kan se att för x lika med 3 så får vi 7,78 ungefär. Samma sak här, för x lika med 3 har vi 7,78. Så det här är samma linje som vi har här uppe. Men vi har det för alla punkter från 0 till 10 istället för 1, 2, 3, 5, 4, 6 och 10 här. Okej, jag hoppas att du förstår vad jag gjorde här. Det finns en grej till man kan latcha med i den här funktionen som är värd att veta. Så jag tar den här nere faktiskt. Och det är en sista parameter. Om vi går in här och redigerar och sen så skriver vi true som den sista parametern. Nej, false kanske vi skulle skriva istället. Ja, det var det. Om vi skriver in en fjärde parameter och sätter den till false, då kommer den tvinga det här till att ha m-värde lika med 0, att linjen går genom origo. Och det kan vara bra i vissa anpassningar där man vet att det är ett proportionellt samband och inte bara en rät linje. Den ska jag låta bli just nu. Okej. Här tänker jag sen att det är kul att ha de här punkterna. Helst skulle man vilja ha en snygg linje som står här och det har vi inte. Nästa grej man skulle vilja ha är förstås funktionens eller den här linjens ekvation. Och den kan vi faktiskt få fram. Vi kan skriva så här. Lika med linest, linjär estimering för y-data, semikolon, x-data. Då kommer den här ge oss k-värdet och m-värdet för den här linjen. Så vi kan se att k-värdet är nästan 3, m-värdet minus 1,14 ungefär. Och det kan vi se här också. När x är 0 så är y minus 1,14. Typ. Så, inte jättesmidigt sätt att få fram den linjära funktionen som passar bäst till den här datan. Men det funkar. Och vi kan få upp det här i en graf i alla fall. Om du skulle vilja tvinga det här till, tvinga m-värdet till 0. Kan man också skriva så här. Nu ska vi se. Y-värden, x-värden. Nya x-värden att rita till. Då tar vi samma igen. Och sen skriver vi false. På det viset. Så den här rör sig lite grann där. Då har vi tvingat den här till. Till m-värde 0. Om vi skulle vilja det. Ändra tillbaka det. Okej, så kan man anpassa data linjärt, få en linjär anpassning. Det finns en sån här grej man kan använda för, kom igen då, för, jag vill flytta på den här, tack. För exponentiella funktioner, exponentiell funktionsanpassning också. Och det tänkte jag göra, visar man gör också, exponentiellt. Istället för att använda funktion som heter trend så använder man funktion som heter growth. Growth och den fungerar på precis samma sätt. Parentes. Markera y-värden. Markera x-värden. Så får du upp en data här då som ger y-värden. Motsvarande y-värden för de här x-värdena. Om vi har anpassat en exponential funktion. Varför syns inte de här nu då? Anständigt. Vad har vi till D9 borde syns. Jo, nu syns den till och med. Kolla. Uppdatera. Av de gula här som då följer en exponentiell tillväxt. Och här kan vi igen då tvinga. Jag gissar att det är startvärdet till 0. Vi kan göra så här. Vi ska se. Startvärde. Förändringsfaktor. Vi kommer ihåg att en exponential funktion ser ut som. A gånger, ja, säg k upphöjt till x kanske, någonting sånt. Där a är startvärdet, där x är lika med 0 och k är förändringsfaktorn.
Vi kan tvinga det här startvärdet att vara 0, precis som vi kan tvinga m-värdet att vara 0. Om vi vet att det här börjar bli, när x är 0 så är y 1. Och då igen tar vi och lägger in en fjärde parameter som ska vara false. Undrar om vi får skriva så. Nej, det fick vi inte. Sätter in x-värdet där igen. Så. Och då får vi någonting helt annat här. Det vill jag inte ha just nu. Oops. Så. Vi kan få fram startvärde och förändringsfaktor på samma sätt, eller liknande sätt som där linjär estimering, där vi får fram k-värde, m-värde. Här skriver vi istället lika med log est, logaritmisk uppskattning, för y-data, semikolon, x-data. De tar i-värdena först av någon anledning, lite icke-intuitivt, men så är det. Och då får vi ett startvärde och en förändringsfaktor. Undrar om jag har vänt på de här. Har jag det? Ja, det har jag. Det är förändringsfaktorn här. Och så har vi startvärde här istället. Ber om ursäkt för det. Så ser det ut. Okej, okay. Så på det viset kan man då få fram funktionsanpassning, använda funktionsanpassning här. Det finns inte i nuläget något sätt att anpassa sig andra gradsfunktioner eller allmänna polynomfunktioner eller ens potensfunktioner till data. Och det finns inget sätt som jag känner till att få fram snygga mjuka linjer som liksom beskriver den här kurvan. Man kan ju förstås göra ett punktdiagram liksom, så att, där punkterna sitter väldigt tätt. Man gör term 0, 0,1, 0,2 och så vidare. Så låter man de här funktionerna fylla i y-värdena för varje sånt. Så gör man ett punktdiagram för det. Inte det snyggaste i världen. Man behöver kanske inte ha punktdiagram heller. Man kan ta bara... Nu ska vi se om jag kan få det här till någonting bra. Ta den här hit. Använd de här x-värdena istället. Jag undrar vad som händer om man gör ett linjediagram här. Markera dem. Skapa... linjediagram. Ta ett mjukt linjediagram. Kolla! Här får vi faktiskt någonting som typ liknar... kom igen då. En graf. Inte perfekt, men så här. Här får vi någonting i alla fall. Här saknar vi då x-axel, vilket man kan tycka är en liten dum grej. För det här är ett linjediagram. Det här är inte... x och y-värden. Det här är bara y-värden som är med. Bort med den. Kom igen då. Bort. Så. Okej, det var det. Om du tycker att det vore jätteintressant att kunna anpassa data till andregradsfunktioner eller potensfunktioner eller så, så skriv en kommentar på den här videon så kan jag försöka koda ihop någonting sånt. Jag tror också att jag kan koda ihop någonting som gör att man liksom bara markerar x och y-värden, sen väljer någonting i menyn och säger funktionsanpassning och sen så får man välja vilken typ av funktion som ploppar ut x och y-data. Det kan vara lite smidigare än att använda de här funktionerna. Men det kodar jag inte ihop om det inte är någon som aktivt ber om det. Så, hoppas du har en trevlig kväll. Det har jag. Vi ses i en annan video. Hej då!